Sätt dig ner. Fram med höften lite grann. Sträck ut armarna. Spreta med fingrarna. Skjut ryggen framåt. Låt fingrarna nudda varann. Öppna upp bakåt. Titta upp. En gång till. Stabil rygg. Sug in naveln. Lägg armarna i kors framför höften. Öppna upp starkt en vacker solfjäder. En gång till. Sätt upp händerna, håll ett paket, en boll, förflytta åt sidan. Där går vi ur. Hej! Ärligt det ser ut. Hej Christian. Hej, hej. Du och jag som är gamla kollegor och men du dras mer och mer in i den här världen. Ja, nej, men det har varit så kul i sommar för vi har gjort en stor succé kan man säga. Du som är kamerakille. Ja. Jag måste ta på det också. Genom att göra yoga DJ sessions, att göra yoga till musik som Kurt då kör elektronisk musik. Kurt det var som är din DJ. Exakt, och det har varit jätteroligt med massor med folk. Men går ni in liksom på olika klubbar? Nej, det här har varit på Trädgården som är Stockholms största utomhusklubb. Och det har varit fullsatt varje gång. Och surfare, tatuerade surfare tillsammans med äldre par. Och det är ett sätt att nå nya grupper. Mm. Och också att bryta åldersbarriärerna. För det är ju väldigt soft så där som ju yoga är. Och annars kanske de är vana vid hårdare tempo på de där ställena. Men det är det också. Ja. Det är hög musik och jag kör headset. Så att det är olika tempo. Och man kan säga att det är ett sätt också att vara lite gränsöverskridande. Att ta in element av dans och kanske få en förberedelse till dansen. Mm. Så man kan gå direkt till dansgolvet. Det ser väldigt härligt ut. Mm. En som står här och yogar, jag pratade lite med Karim som står längre bak där. Som är en del som håller på med snowboard, känner säkert igen dig. Och du sa att du har blivit hjälpt i ryggen. Ja, precis. För 4-5 år sedan så började jag få lite problem med ryggen efter mycket snowboardåkning. Och fick tips om att testa yoga. Ja. Och jag provade ju med det. Jag hade inte mycket förhoppningar om det. Men det har hjälpt mig väldigt mycket. Mm. Väldigt så nu mycket. Vågar du ta i igen? Nu vågar jag ta i igen. Ja. Nu tål jag med stryk. Ja, vad bra. Berätta vad som händer när du går in just på den här lite ovanligare ställen. För man vet ju att yogastället ser ut. De flesta vet ju det. Det här är något helt annat. Ja, det blir en mer euforisk stämning kan man säga. Och man kan också säga att yoga... Det finns två yogaläger. Det finns traditionalisterna som kör rökelse och böner och så finns det reformisterna där man inte är rädd för att ta in element från andra håll. Jag har varit på festivaler nu i sommar och undervisat och träffat andra lärare. Och där ställer man sig frågan, kan man göra rörelserna lättare? Kan man göra dem mjukare för att nå samma resultat som i vanlig yoga? Så att där befinner vi oss i en sorts reformation av yogan. Och inte bara sån här pling-pling-musik utan du drar på lite grann, låter det som också. Jag har alltid musik. Ja. Och inte bara väldigt såna lite pling-pling. Nej, inga tempelklockor. Nej. Men är det här någonting som ger något extra eller är det typ samma effekt man uppnår när man yogar vanlig yoga? Eller är det lite, blir man mer svettig, blir man mer liksom... Jag tror att man på ett sätt blir lugnare. Man kan säga att den mullrande basen kan bli ett sorts mantra. Och man kan röra sig till musiken. Man kan sluta ögonen och röra sig precis som man vill. Mm. Och det attraherar många som känner ett avstånd till den här mer traditionella yogan. Mm. För yoga kan ibland tyckas väldigt allvarligt, tycker jag. Man får inte skratta i yoga direkt. Det finns ju skrattyoga i för sig, men det är väldigt koncentration och allvar. Här ser det ut som man liksom kan dansa lite annorlunda och bete sig lite annorlunda. Absolut. Trots att man håller på med yoga. Konkret och roligt och också svettigt. Mm. Och sen pratar man mycket idag om bindvävshinnor. Det är en ny forskning, så vi kan inte stanna kvar i det gamla. Utan vi måste utveckla yogan så att vi når variation och förnyelse. Vilket är bra för kroppen. Inte minst för bindvävshinnor som binder ihop musklerna. Men det låter som det är en rörelse nu som bara utvecklas. Det verkar så. Ja, det finns ju sedan länge The Future Sound of Yoga i Australien. Och vi tycker vi har visat i sommar att det här är något som verkligen går att ta med till klubben. Och vi kan ju prata med din DJ Kurt här. Vad är det för typ av musik som du använder då? Jag kan ju spela allt från minimalister från 60-talet, John Cage till det absolut senaste liksom, elektroniska musiken. Så att, och det är en stor fördel för alla som är med måste ju hålla tyst. Mm.
De ligger i någon konstig ställning bara. Ja, det är bra. Precis. Och det är inte alltid man gör det där. Men det kändes som sagt. Jag måste komma nästa gång. Ja, absolut. Ja. Gör det. Tack för att du kom hit och tog med hela det här gänget. Och lycka till. Jag lämnar er nu så får ni visa en session till här. Ja, underbart. Varsågod. Underbart. Tack. Tove sträcker upp armarna. Etablerar stöd. Axlarna neråt. Upp på tå. Så sätter vi oss ner. Handflatorna framåt. Handflatorna bakåt. Rätar upp ryggen. Öppnar upp. Igen upp. Då tar vi vinklar armarna åt sidan. Ställer fram foten upp på tå och sträcker ut. Går tillbaks. Ställer tillbaks foten. Vinklar upp på andra sidan. Ställer ut. Sträcker upp. Tar vi lyfter ena knät upp där. Lutar överkroppen fram mot låret. Samtidigt som vi för upp knät. Håll mycket magstöd. Sug in naveln. Ställer ner. Ställer upp på andra sidan. Sug in naveln. Ställer ner. Ställer upp händerna. Långfingret på tinningarna, rotera åt ena hållet och sträck ut åt sidan. Sträck bak och titta fram. Titta fram. Gå tillbaks, ställer upp. Roterar åt sidan. Sträck ut, skjutsa någonting framför dig. Där, ställer upp ena benet. Se om vi kan närma oss knät med armbågen. Jag vet inte om jag kan idag, men försök.